och varmt välkomna till TCOs jämställdhetsfrukost idag på den internationella kvinnodagen den 8 mars. Välkomna alla ni som följer oss digitalt och alla ni som är här på TCO. Jag heter Matilda Osjärvi och jag jobbar på TCO. Jag kommer leda samtalet den närmsta timmen. Och när jag föddes på 70-talet så fick min pappa en chans som han inte hade haft med mina äldre bröder. Och det var att vara föräldraledig. Det var en chans som han tog till mångas förvåning. Och han var faktiskt hemma längre än min mamma. Nu är han 80 år och det har snart gått 50 år sedan dess. Och här står vi idag och ska prata om varför vi fortfarande inte har kommit ännu längre med det jämställda föräldraskapet, livspusslet och den ekonomiska jämställdheten. Vi har väldigt mycket spännande att se fram emot. Vi har journalisten och författaren Carl Johan von Sett som ger oss ett historiskt och ekonomiskt perspektiv på jämställdhetsutvecklingen. Och vi lär oss om mammatapp och muskelekonomi. Och jämlikhetsexperten Ida Östensson berättar om allt det ojämställda som vi inte ser här och nu. Och allt som behöver förändras för att det ska bli mer jämställt. Och ungdomsförbunden SUF, SSU och MUF kommer att prata om den yngre generationen och framtiden. Öka jämställdheten av sig själv när de tar större plats i samhället. Men allra först ska vi se hur det ser ut idag och varför TCO driver frågor om livspussel och föräldraledighet som man ska dela lika på 2023. Och den som ska berätta om det är givetvis TCOs ordförande Therese Svanström. Där är du. Här är jag. Ja, Therese, varför driver TCO de här frågorna om ekonomisk jämställdhet och livspussel? Ja, men vi är ju 12 förbund i TCO med 1,2 miljoner medlemmar. Väldigt många, ungefär hälften av dem är kvinnor. Och precis som du sa inledningsvis så vet ju vi att vi är inte framme i det som vi brukar kalla för ekonomisk jämställdhet än så länge. Så det finns väldigt mycket kvar att göra. Och vi har ända sedan start egentligen har TCO varit väldigt engagerade i frågor om jämställdhet. Jag tror att ni ser runt om er, ni som sitter här på väg i rummet i alla fall, att vi har från 1949 en appell som TCO skrev som handlar just om precis det vi pratar om fortfarande idag. Så att, det har varit en lång historia av ett idogt arbete med jämställdhetsfrågorna och vi är inte framme än. Därför är det viktigt för oss. Mm. Vi undersöker ju ofta hur jämställda vi är under föräldraledigheten. Varför tittar vi så mycket på det? Jo, men det är ju bland annat för att vi vet att det är när män och kvinnor blir föräldrar som också mycket av ojämställdheten i arbetslivet grundläggs. Det är då utmaningarna uppstår när man blir förälder. Det är då som kvinnor går ner i arbetstid, tappar i inkomst som sen inte hämtas igen under arbetslivet och som i slutändan genererar både sämre lön men också i slutändan en mycket sämre pension. Så att arbetslivet och föräldraskapet är väldigt grundläggande när det handlar om ekonomisk jämställdhet och jämställdhet generellt. Mm. Nyligen så har vi släppt en ny rapport som tittar på den betalda föräldraledigheten och den obetalda. Kan du berätta lite om vad vi kom fram till där? Du menar den sista rapporten? Mm. Ja, för vi har ju tittat på föräldraledigheten, den betalda, i vårt jämställdhetsindex årligen. Mm. Och när vi sen adderade även det obetalda, man kan ju ta föräldraledighet utan betalt. Och då ser vi ju att det spär på ytterligare den redan ojämställda fördelningen mellan pappor och mammor i föräldralivet på ett sätt som gör att kvinnor är borta väldigt mycket längre från arbetslivet än män. Och som sen i sin tur genererar då sämre löner och sämre karriärmöjligheter och ökad ohälsa också skulle jag säga. Mm. Ja, det blir ju att kvinnor är hemma mer än ett år om man lägger ihop det och män ungefär tre månader. Tre månader ungefär, ja. Och vad är det allvarligaste med den? Alltså att det blir så ojämnt under föräldraskapet?
Ja, men det allvarligaste är ju att för kvinnors del, att, som jag varit inne på, att kvinnor direkt när barnen kommer, vi har rapporter som visar det också, statistik som visar att när man går in i arbetslivet, även om man haft samma lön när man kliver in, samma lön som man och kvinna, när man kliver in i föräldraskapet så sjunker kvinnors lön. Och det hämtas i princip inte igen det tar i alla fall väldigt, väldigt lång tid om det ens någonsin hämtar igen sig det tapp som blir. Och det innebär ju naturligtvis ett tapp ekonomiskt. Det innebär förmodligen också ett tapp i möjlighet till kompetensutveckling, karriär i arbetslivet. Det innebär i slutändan att kvinnor idag har ungefär 30% lägre pension för att man har jobbat deltid, man har en sämre löneutveckling och så vidare. Och tyvärr också, just för att man tar en större del av både arbetslivet och en större del av det obetalda hemarbetet, så blir ju kvinnor också sjuka i större utsträckning än män. Mm. Vi tittar ju, som du sa, på jämställdhetsindex och det följer vi ju över tid, så att säga. Hur ser utvecklingen ut? Ja, vi har ju haft ganska lång tid av ett gap som ändå har krympt när det gäller ansvaret för den betalda föräldraledigheten i vårt jämställdhetsindex under en räcka av år, 14-15 år skulle jag säga. Men förra året så såg vi att det där gapet igen ökade. Pappor tog ut mindre del av föräldraledigheten. Året dessförinnan hade vi en avstannning. Så vi ser ju en utveckling som inte går att ta för given, utan att vi måste verkligen lyfta de här frågorna, jobba med frågorna och kontinuerligt uppmärksamma de här frågorna. För det ger sig inte självt att kvinnor har tagit ett stort steg in på arbetsmarknaden, vilket har varit bra både för kvinnor och för landet Sverige i ett kompetensutvecklingsperspektiv och konkurrensperspektiv. Men pappor har ju inte tagit samma kliv in i ansvaret för det obetalda familjelivet. Så ser det ut. Alltså det är ju många som uppmärksammar jämställdhet såklart idag på 8 mars. Men vi har ju satt ekonomisk jämställdhet som ett prioriterat område under 2023. Varför just nu? Just därför att jag tror att vi har ett behov av att, det ser ju vi i våra rapporter. Både de siffror vi presenterade igår som visar att män generellt sett är mycket, mycket mer nöjda med hur långt vi har kommit. Och tycker inte heller att det finns så stora problem, medan kvinnor inte alls uppfattar att situationen ser ut så. Vi ser att yngre generationer är ännu mer nöjda med hur det är och ser mindre problem framöver. Så jämställdhet blir inte av sig självt, och vi ser flera tecken på att jämställdheten riskerar att backa om vi inte är vaksamma. Vår eget, som du har varit inne på, jämställdhetsindex, Medlingsinstitutet visade också att löneskillnaderna inte längre krymper för i år. Det var första gången på väldigt länge också som löneskillnaderna mellan män och kvinnor faktiskt ökar. Så vi har ju tecken i tiden som tyder på att vi måste lägga in extra växlar för att inte tappa de framsteg som har gjorts under de år som har varit. Tack så jättemycket. För det här med utvecklingen och det kommer vi prata mer om också med ungdomsförbunden. Yes. Men vi ger Therese en varm applåd nu för vi ska få upp fler gäster. Ja, vi ska ju fortsätta prata med fler gäster. Så jag tänkte välkomna dig, Carl-Johan von Zett. Du är ju nationalekonom, reporter, ekonomisk kommentator på Dagens Nyheter. Mm. Ja, du kan stå där. Och du är aktuell med boken Det ekonomiska könet. Mm. Jag tänkte också be dig komma fram, Ida Östensson, som är grundare av Make Equal, jämlikhetsexpert och aktuell med boken Allt vi inte ser, som du har skrivit tillsammans med Tor Rutgersson. De kan också få en applåd. Jag tänkte börja med dig, Carl-Johan. Den här boken som du har skrivit, Det ekonomiska könet, ojämlikhetens dolda historia och jämställdhetens framtid. Och när vi pratade inför det här seminariet så frågade jag på slutet, har jag glömt något? Och då sa du, ja, kanske frågan, varför ska vi bry oss om jämställdhet? Så jag tänkte du kunde få börja med att svara på den frågan. Ja, jag bryr mig av jämställdhet av två huvudskäl, kan man säga. Eller ett är helt enkelt liksom att det är så väldigt intressant och underskattat och viktigt i liksom människans historia. Om man tittar som liksom bakåt i historien, eller om vi bara tar 1900-tal, liksom hur för 100 år sedan hade vi liksom en total könsapartheid i hela världen. Och som försvann under loppet av några decennier, 100 år. Det är liksom en av de största sakerna som har hänt människan.
eftersom den här, ja, den här könsåtskillnaden har funnits i många tusen år. Hur blev det så och varför tycker jag är superintressant. Och det är som sagt förmodligen underskattat liksom, som en faktor och pusselbit i människans utveckling. Det hänger tätt ihop med liksom, civilisationen. Och det andra skälet till att man ska bry sig det av liksom, ekonomiska skäl är... Det finns saker man inte ska bry sig om. Liksom hur många, att kvinnor ska arbeta för att öka antalet timmar i ekonomin. Liksom och så där. Men det liksom perspektiv som jag tycker är rätt är att man, det handlar om att möjligheter och förmågor hos människor ska användas på ett liksom vettigt sätt. Mm. Som det förstås inte gjordes då för 100 år sedan när kvinnor inte kunde delta alls i yrkesliv och ekonomi. Men och fortfarande inte kan göra det i samma utsträckning som män. Mm. Vad tänker du, Ida? Men ovanpå det så tänker jag att det handlar om det relationella. Och att vi alla förtjänar att ha alla pusselbitar i livet. Att få ha nära och goda relationer med våra barn. Att få gå ut och jobba. Att inte både jobba dubbelt både hemma och borta. Som vi har, liksom kvinnorna som ni var inne på, Therese. Att kvinnorna har ju kommit in på männens arena. Så att vi har liksom... Och vi är mer välutbildade och jag tror att liksom det kommer öka än mer. Medan männen har inte, som du sa, kommit in på kvinnor. Så vi jobbar dubbelt både hemma och borta. Och det leder till att kvinnor löper 41% större risk för att drabbas av stressrelaterad psykisk ohälsa. Sjuklönetalen var du inne på och så vidare. Så att jag tror att det är superviktigt också ur hälsa och relationer. Mm. Tack. Jag tänkte bara djupdyka lite grann i din bok först, Carl-Johan. Hur fick du själv den här idén att skriva den här boken? Ja, men det var när jag och min fru väntade vårt första barn. Och så råkade jag liksom snubbla över intressant forskning som var lite ögonöppnande för mig. Som handlar om det som jag liksom kallat mammatappet i boken. Och som det är ju, som Therese liksom har beskrivit också. Men som forskningen visar liksom allt tydligare. Hur ofantligt liksom starka effekter det har att bilda familj för den ekonomiska jämställdheten. På ett privat plan liksom... För en kvinna som blir mamma så tappar man i Sverige hälften åtminstone av sina inkomster. Och sen det som är intressant är att man inte hämtar igen det där på 10 års sikt. Så är inkomsterna fortfarande 20-30% lägre än vad de skulle varit utan barn. Då. Och det där finns överhuvudtaget inte för män. Och det andra intressanta är då hur, om man räknar på det här mammatappet och sätter det i relation till den övergripande ojämställdheten mellan könen i samhället så kommer man fram till att ja, men kanske 2/3 av den ekonomiska ojämlikheten mellan könen beror på mammatappet. Mm. Mm. Det var så jag började. Och sen så... Ja, fortsatte jag bakåt i historien. Ja, just det. Ja, för du beskriver ju en väldigt lång period i historien. Men vi tänkte koncentrera oss på de senaste 150 åren. Om det är okej. Vad är det viktigaste som har hänt då? Ja, det är... För... Liksom genom människans historia tidigare så har människans försörjning... Och det vi liksom arbetat med har varit väldigt beroende av muskelstyrka. Jordbruket var liksom hela ekonomin förr i tiden. Och det som hände med det som brukar kallas den andra industriella revolutionen. Vi kan säga 1870 en gång när de första elektriska liksom uppfinningarna. Ljus, telegraf och sånt kom. Det var liksom att vi fick den moderna ekonomin som vi känner den idag med en kunskapsekonomi eller kontorsekonomi mer. Där vi har avvecklat liksom en muskelekonomi som var manligt dominerad. Och det har liksom funnits i ryggen för jämställdheten sedan dess. Och det har varit den stora viktiga ekonomiska faktorn de senaste 150 åren som har skett... Liksom, det har löpt parallellt med en social och politisk utveckling som har varit liksom, grundförutsättningarna för ökad jämställdhet mellan könen. Mm. Ja, för du beskriver ju också betydelsen av kvinnors inträde på arbetsmarknaden som Therese också var inne på. Men kan du utveckla det lite grann? Ja, alltså, om man ser det... 1870 då var de flesta yrken och det mesta av ekonomin helt stängd för kvinnor. Framförallt gifta kvinnor och mödrar yrkesarbetade överhuvudtaget inte.
I många västerländska länder handlar det kanske om en sysselsättning på 5% med kvinnor. Formellt då. Och den började öka långsamt i början på 1900-talet och sen gick det fort i mitten. Och sen har det planat ut lite grann då, de senaste decennierna. För du beskriver ju också att just alltså, tankar kring alltså, att den utvecklingen, hur lång tid tog den så att säga? Du beskriver det. Ja, det har att göra med liksom, hur fort det går i olika perioder. Mm. Att den här beskrivningen som jag har valt, att det är en teknisk ekonomisk utveckling som ligger i grunden. Allt sånt går ju långsamt först, lite snabbare sen, och sen så avtar takten. Och dessutom så är det en social process, en inlärning. Vi behöver, jag menar, för 150 år sedan så trodde man att kvinnor inte kunde vara läkare för att de skulle svimma av blod och bölder på operationsbord. De kunde inte sitta i en regering förstås för de skulle kollapsa av knepiga beslut. Det där var liksom en typ av liksom inlärning för samhället, även om jag är lite fel ord, för man fick liksom banka in den lärdomen kanske lite grann. Men sånt tar tid. Och det tog typ 100 år för vårt samhälle att lära sig att det där är strunt. Och den fråga som väcktes mycket liksom långt senare då, det var ju liksom typ svimmar män av att byta en bajsblöja ungefär. Och den väcktes ju först liksom kanske på 70-talet eller någonting sånt. Och det är väl fortfarande den frågan som vi har någon slags inlärning kring. Så ser jag det. Och det går liksom långsamt först och lite snabbare senare liksom, förhoppningsvis. Ja. Mm. Och det är den frågan, det är ju den vi pratar om här, fast på ett annat sätt kanske. Men i din bok Ida, Allt vi inte ser, så beskriver ni också hur föräldraskapet påverkar jämställdheten eller bidrar till ojämställdhet. Ni redovisar ju både statistik och citat från en stor enkät. Kan du berätta lite om vad ni visar på det här området? Men vi inför skrivandet av boken så ville vi ta reda på vad upplever människor själva finns för jämställdhetsutmaningar på 2020-talet, och fick in över 10 000 svar. Och när vi började lägga pusslet och se vad är det som människor upplever vad det som faktiskt stör dem och skaver i vardagen. Så den röda linjen vi såg var det här osynliga arbetet, men inte bara i hemmet. Vi pratade ganska länge om att kvinnan är projektledaren i hemmet, men också då att kvinnan blir slasktratten på jobbet. Alltså om vi pratar om att kvinnor lägger upp 5-6 timmar mer på obetalt arbete i hemmet, men också då upp till 200 timmar per år på icke-meriterande arbetsuppgifter, osynligt arbete på jobbet, så blir det flera månader per år. Så vi ville liksom både synliggöra vad är de här sakerna då? Och vad händer om vi inte fördelar det jämställt? Vi har både det, men vi går också igenom allt det osynliga i ekonomin. Och för mig blev det ganska drabbande att se att så här, fram tills att vi skaffar, eller 30-årsåldern, så har vi en ganska likvärdig löne- och karriärsutveckling. Men att det är just då som den avstannar för kvinnor och tar fart för män. Fast vi gör samma sak. Vi bildar familj tillsammans. Och jag tror att man är i en tidpunkt i livet där även, jag kommer ihåg när jag var liten, ja du kan vara feminist hur länge du vill, vänta tills du skaffar barn. Och är man inte jäkligt medveten så hamnar man i den fällan, för att man går in i ett annat mindset. Men allt det här var viktigt, men nu är det så att jag har liksom, jag ammar och jag känner det här, och min kille, han är ju chef, så han, eller han pluggar, så han, eller han är egenföretagare, så han kan inte vara föräldraledig. Och sen samma argument då, om man själv är chef, föräldraledig eller pluggar, jag får styra över min tid. Det är liksom samma situation, men helt olika argument. Vi blir helt blinda för det här när det kommer in ett litet barn i bilden. Det tyckte jag var väldigt intressant. Och då, som du, Carl-Johan, var inne på, vilka enorma ekonomiska konsekvenser det får som vi inte är medvetna om. För varje månad en man tar ut föräldraledighet så ökar kvinnors årsinkomst med 7%. Alltså man visste det, tror jag, man skulle vara lite mer noggrann med det här. Mm. Hur många är det som egentligen sätter över i pension, pensionkompenserar eller gör något sparande för det här tappet? Få! Hur medveten man än är liksom. Therese, vad tänker du om det som Carl-Johan och Ida berättar här?
Nej, men jag håller ju med mycket. Det är också intressant att se att, eller tänka det på som det, en utvecklingskurva när det gäller ansvaret för det obetalda arbetet. Att vi har kommit en bit, eller tagit oss långt i utvecklingskurvan när det gäller kvinnors deltagande i arbetslivet. Men att hemarbetskurvan inte har kommit lika långt. Det som väl kanske också oroar mig är ju just de här guppen i kurvan. Där vi ser lönetapp och där vi ser minskat ansvar för föräldraledigheten. Att kurvan inte, den är inte, verkligen inte spikrak. Och det är ju det som bekymrar mig och oss en hel del, kan man väl säga. Sen tänkte jag på, jag tänker också att det finns skäl att, för det är ju lätt att bli, inte minst som kvinna, upprörd, arg och engagerad över den här utvecklingen. Vilket man väl naturligtvis har rätt, all rätt att vara. Samtidigt som jag tror att det är också viktigt att påminna sig om att jämställdhet ska ju inte ske på bekostnad av andra. Det är ju inte så vi jobbar och inte heller som fackliga organisationer, utan det är ju en win-win-situation. En ökad jämställdhet är en situation som gör att kvinnor ska tjäna på en bättre löneutveckling, ett väl fungerande arbetsliv. Föräldraskapet, pappor ska få möjlighet till en närmare relation till sina barn. Sverige ska ta del av kvinnors kunskap och kompetens inom ramen för arbetslivet. Så att vi ser det för vad det faktiskt är. Det är en utveckling som är av godo på flera olika områden. Mm. Tänkte att vi skulle komma in på arbetsplatsen också. Du nämnde att vi är en facklig centralorganisation. Du, Carl-Johan, har ju tittat lite på betydelsen för hur arbetet var organiserat eller hur det utfördes. Kan du beskriva det lite grann? Alltså historiskt. Mm. Mm. Ja, men om man då... Vi är eniga om att liksom det är mammatappet någonstans där som det är liksom den stora frågan som återstår. Så det handlar om jämställd föräldraskap och det handlar om att arbetsplatser och liksom arbetslivets former ska vara anpassade för föräldrar. Dels för att det är anpassat för föräldrar och de föräldrar som tar ansvar för småbarn så är det bättre anpassat för kvinnor. Men det gör det också lättare för pappor att liksom kombinera familj och arbete. Och det som mitt favoritexempel, det är liksom veterinäryrket. Om man ska snabbt dra historien liksom, som för då 100 år sedan var ett helt manligt yrke. Det fanns en kvinnlig veterinär på 1920-talet, tror jag. Det var ett ensamt yrke. De flesta var distriktsveterinärer. Man hade liksom sån här, man hade ansvar för ett distrikt och var på, man var på jour hela tiden. Liksom ständig beredskap, inga schemalagda timmar. Och man var oumbärlig liksom för lantbrukarna som behövde veterinären. Och sen så förändrades veterinäryrket i några steg. Liksom man reformerade distriktsveterinärorganisationen så det blev arbetslag. Och sen idag har vi liksom, nu är de flesta veterinärer på djursjukhus eller kliniker som är liksom vanliga arbetsplatser. Med arbetslag, man kan liksom man dokumenterar vad man håller på med. Så man kan lämna över till någon annan. Och det är liksom ett... man är inte längre... En veterinär är inte längre oumbärlig. Och det där tror jag har varit liksom helt avgörande för att veterinäryrket ska... Ja, nu är det väldigt kvinnodominerat. Det är extremt på det sättet. Men det är också väldigt jämställt. Och det finns många exempel på liksom liknande yrken. Farmaceuter i USA till exempel. Där finns forskning som visar liksom hur det är en typ av institutionalisering av yrket som har gjort det möjligt att man ska inte behöva jobba liksom 60 timmar. Eller om man jobbar färre timmar så straffas man inte liksom oproportionerligt för det. Och, sådär. Mm. Och det där har, liksom, det har ju skett på många områden och hjälpt liksom jämställdheten och fortsätter att göra det, tror jag. Mm. Och liksom, det finns också teknisk utveckling som underlättar det där. Mm. Och att fortsätta liksom, och i den riktningen att ingen ska vara liksom oumbärlig och det ska inte löna sig att jobba 80 timmar i veckan. Mm. Det är liksom en väldigt viktig sak för jämställdheten också. Mm. Ja, du beskriver ju också att idag är det vanligaste yrket bland män. Vad är företagsförsäljare är det viktigaste liksom i statistiken. Och det är ett sånt yrke där man, liksom, man har ofta ansvar för liksom ett säljdistrikt och sådär. Och blir lite oumbärlig för kunder och arbetsgivare och sådär. Mm. Det är ingen slump att det är ett vanligt manligt yrke liksom för att man... Eller lite få kvinnor i det yrket, tror jag. Mm. Ida, ni skriver ju också kring arbetet, så att säga. Men mycket kring det osynliga arbetet på arbetet, så att säga. Vill du kommentera det? Eller, Nej, men jag tror att det är jätteviktigt. Mm. Men jag kan också beskriva, vad menar jag med icke-meriterande arbete? För att
Vad menar ni? Ja, Lise Westerlund egentligen, som ligger bakom det här, som är professor. Hon har då sagt att deras kartläggning som visar upp de här 200 timmarna, de säger att det är allting som inte ingår i din arbetsbeskrivning, som inte är jobbets huvudsakliga uppdrag, som skulle kunna göras av vem som helst och som oftast görs i det osynliga. Det är då icke-meriterande arbetsuppgifter. Och det kan vara: vem är det som tar anteckningar på möten? Vem är det som skolar in ny personal? Vem är det som alltid går och ställer upp stolarna som är huller och buller? Vem är det som planerar den här konferensen och gör det så bra så du får göra det nästa år igen? Men man tar inte bort andra arbetsuppgifter. Men också faktiskt, vem är det som jobbar med jämställdhet, mångfald och jämlikhetsfrågor? För där är också cheferna säger enligt studier att det är jätteviktigt, men man meriterar det inte. Man tar inte bort andra saker i arbetsbeskrivningen. Vilket gör att man måste lägga de timmarna ovanpå det man redan gör. Så att, det är både det här med att kvinnor tappar i lönekarriär när man är föräldraledig. Vi kan också se det hela hybridarbetet som är ett problem nu. Där kvinnor väljer mer att jobba hemma. Och gör då än mer av det obetalda arbetet hemma. Man kan slänga in en tvätt liksom på lunchen. Man kan förbereda middag. Man är mycket mer tillgänglig för att hämta tidigare eller vabba eller vad det nu är. Medan män är mer på arbetsplatsen. Och ja, men som ni pratar i era studier, att det bildas ett A- och B-lag i det här. Det är ju också saker att alltså alla de här delarna ihop skapar ju den stora ojämställdheten. Mm. Vad tänker du, Therese, kring arbetsplatsernas normer och organisering? Nej, men det är ju naturligtvis väldigt centralt att arbetsplatserna diskuterar, resonerar och har en hög medvetenhet om de här faktorerna. Att det ska vara möjligt att vara både att vara förälder på en arbetsplats och samtidigt ha ett välfungerande arbetsliv på flera olika sätt. Så det är ju... Det är A och O, skulle jag säga. Och det, förutom att vi också, tror jag, i viss del kan se till att politiska reformer knuffar normer. För det är ju normer som styr det här på våra arbetsplatser också. Det ser vi också att mammor gör som andra mammor på arbetsplatsen när det gäller föräldraledigt och annat. Pappor gör som andra pappor. Så att det är ju väldigt normerande hur det ser ut på arbetsplatsen. Och då tror jag att man också som arbetsgivare behöver uppmuntra ett gemensamt ansvarstagande både på jobbet men också vid sidan av jobbet. Och sen vill jag bara addera att precis det som Ida säger har ju vi såg det ganska tidigt att den möjlighet som det innebär att distansarbeta, för det tycker ju också TCO-förbundets medlemmar är en bra utveckling och en bra möjlighet. Men det är framförallt så att kvinnor tycker att det är mer positivt än män. Och vi såg ju dessutom att män som var på jobbet var mindre stressade än män som jobbade hemifrån under pandemin. Vilket väl kanske var för att man såg den där tvättmaskinen och det som skulle hämtas och lämnas och så vidare. Och cheferna i TCO-förbunden säger att det finns risk för ett A- och ett B-lag. Den som är på arbetsplatsen, och man kan säga, men du Karl-Johan, kan inte du ta det där projektet om det och så vidare. Det leder till att de får en karriärutveckling, en möjlighet till en bättre löneutveckling och så vidare. Medan den som jobbar hemifrån blir mer osynliggjord och därmed gör ett bra jobb. Kanske minst lika bra jobb, men inte finns på radarn på samma sätt. Vill du kommentera? Nej, det var egentligen det jag skulle säga angående arbetsplatsens normer. För jag visste inte att det var det innan vi skrev den här boken som spelade så stor roll. Alltså att både mammor drabbas om man har kort föräldraledighet och ses man inte bara som en dålig mamma, att barnet kan ta skada, utan också som en dålig medarbetare, medan pappor som var hemma länge där det fanns arbetsplatskultur att inte vara det drabbas också. Så att jag tror att just det är superviktigt med att man gör det medvetet. Alltså hybridarbete är skitbra för kvinnor, deltidsarbetar mindre, det är väl det positiva med det. Men däremot så undrar om det kommer väga upp när man ser på att kvinnor då, alltså ur hälsoaspekt, att man då och lön- och karriärsutveckling, för att man inte då är det här A-laget på arbetsplatsen, att man inte får synas för de där projekten och samtidigt göra mycket mer hemma. Så att jag tror att vi får inte titta på så här, vad bra med hybridarbete, mindre deltidsarbete, utan vad händer där under i det, i det långsiktiga så. Jag tänkte också att vi skulle lite kort toucha vid en annan del som du har tittat på, Karl-Johan. Och det du har resonerat kring, om det finns en biologisk gräns för att dela jämställdhet när man blir förälder. Hur tänker du då? Jo, men om det har med liksom föräldraskap att göra så kommer man liksom inte runt riktigt frågan om biologi. För det är en ganska biologisk händelse. Alla som har blivit föräldrar vet att det, liksom, det går inte att blunda för. Och den frågan är väl lite öppen, men det finns ju några liksom ledtrådar tycker jag, och det finns studier liksom kring det här mammatappet som vi var inne på, hur det ser ut bland samkönade kvinnliga par till exempel.
Där, och det som är intressant där är att man ser att ja, den som föder barn har ju liksom ett större tapp. Det är liksom graviditet, foglossning, förlossning och liksom besvär efter förlossning, amning och allting så liksom efter en förlossning har ju liksom betydelse på kort sikt. Men i de här paren, det är norska par som man har undersökt i den forskningen, så har ingen alltså där är den långsiktiga effekten mycket mindre. Och man har egentligen liksom ingen effekt på lång sikt av att bli förälder hos någon av parterna där. Och så finns det en annan liksom, liten pusselbit man kan ta. Det är ju föräldrar som adopterar. Där man, det rent biologiska föräldraskapet är helt det är borta. Och precis som man kan vänta sig så är det kortsiktiga tappet mindre då för mamman. Men det långsiktiga tappet i ett liksom heterosexuellt par som adopterar är det samma. Och det där tycker jag är, liksom, det är ju en ledtråd om att det är det här långsiktiga som man ser av föräldraskapet och familjebildning. Det handlar inte så mycket om biologi i första hand utan om liksom kultur och normer framförallt. Mm. Har du funderat något kring det, Ida? Nej, men jag tänker det är jätteintressant. För när jag går ut och pratar om det här så är det väldigt mycket så här, jo, fast vadå? Så här, för det är lite en patriarkal struktur också. Alla ska ut och jobba heltid och vi ska dela 50-50 och pumpa ur och sitta med jobbet med läckande bröst. Och, alltså, att det blir känslomässigt liksom. Och att det kanske inte bara kan tänka på det utan vi kanske också måste bygga in i systemet att vi ska inte tappa så mycket. Om det är så att du har fått förlossningsdepression, du mår liksom, din kropp funkar inte, du kan inte gå ut och jobba. Du kan inte göra det vi tycker är det bra i Sverige med att vara hemma liksom 8-9 månader var eller vad det är. Då måste vi också ha system som fungerar för det. För alla har det olika. Så. Mm. Har du funderat, Therese? Nu stod jag här och lyssnade och så engagerad. Men det är en vanlig kommentar vi får ofta kring just det här. Hur ska man tänka? Ja, men jag tror att återigen så handlar det om att föra en aktiv diskussion både hemma vid och på jobbet. Vad funkar i vilket läge och så vidare. Men det är ju intressant att det oavsett alltså, att kön är ändå påverkar så pass mycket oavsett i vilken form man skaffar sig barn. Det betyder ju att den diskussionen om vilka villkor vi har när det gäller hemarbetet och ansvaret där och hur vi får det att funka på jobbet är oerhört, oerhört central. För det löser sig inte av sig självt, uppenbarligen. Mm. Vi ska snart ta en liten paus, men innan jag lämnar er så tänkte jag att om vi bara blicka lite framåt, vilket är det vi ska göra sen. Carl-Johan, i det historiska perspektivet så tycker du inte att det är så konstigt att vi inte har kommit längre? Nej, men om man ser att det tog liksom 100 år och få in kvinnor, liksom riva murarna för kvinnor in i yrkeslivet. Mm. Det tog så lång tid. Och då är det inte så konstigt tycker jag att det tar ganska lång tid att riva murarna liksom för män och pappor och kliva in i liksom familjelivet på samma sätt. Det kanske är 50 år kvar då i så fall. Vad tänker du om det, Ida? Nej, jag tycker det ska ske samtidigt. Jag tycker det är superkonstigt. Alltså, varför har inte det här skett parallellt? För att vi kan inte ha liksom 100 år av att kvinnor ska göra det dubbla. Alltså män måste, vi har haft så mycket, nu är det internationella kvinnodagen, kvinnor har kämpat för sina rättigheter. Varför kämpa? Vi vet att dela föräldraledigheten, det gynnar barnen, relationen med barnen, familjelivet, det gynnar kärlekslivet. Varför tar inte män upp den här kampen att få vara hela människor de med? Jag fattar inte det. Nej, vad tänker du, Therese? Vad ska vi göra? Ja, men jag tror att vi kommer väl komma in på det. Jag tror att det handlar ju väldigt mycket om normer som sagt i hur vi väljer att organisera och hur vi tänker kring föräldraskap och hur vi tänker kring arbetsliv och så vidare. Så att dels handlar det om att jobba med de normerna och värderingarna för det förskjuter också den här kurvan tror jag. Men det kan ju också behövas då politiska reformer som vi har sett genom åren tidigare har knuffat i rätt riktning. Det finns ju en hel del som har möjliggjort för kvinnor att komma ut i arbetslivet. Utan en barnomsorg hade vi inte hamnat där. Utan en sambeskattning, borttagen sambeskattning hade vi inte varit där vi är idag. Och så vidare och så vidare. Det finns flera instrument på kartan. Men det kommer vi säkert in på snart. Precis, det ska vi snart prata om. Men jag säger stort tack till er så länge. Tack.
Ja, precis. Vi ska snart prata mer om ungas attityder till jämställdhet och hur framtiden ska bli mer jämställd. Vi ska ta en liten kort paus och då som ni som är här kan fylla på kaffe och mingla. Ni som är hemma kan hämta kaffe eller göra vad ni vill. Och vad ni än är får ni gärna fundera över en fråga som vi ska djupdyka mer i. Och det är, tror du att jämställdheten mellan könen ökar av sig själv i och med att yngre generationer tar större plats i samhället? Då ses vi snart igen, ungefär 8:08. Ska vi se.
Nu tänkte vi dra igång igen och välkomna er tillbaka till TCOs jämställdhetsfrukost. Och före pausen så pratade vi om allt ifrån muskelekonomi och mammatapp och osynligt arbete och arbetsplatsernas normer. Nu ska vi fortsätta prata om jämställdhetens utveckling. Och vi har nya medverkande. Vi välkomnar dig, Reka Tomnai från Centerpartiets ungdomsförbund, ordförande. Tack. Och Douglas Thor, ordförande för Moderata ungdomsförbundet. Och välkommen tillbaka, Therese Svanström. Ni kommer att kunna få reflektera lite i era svar sen vad de andra har sagt. Men jag tänkte börja med samma fråga till er. Varför ska vi bry oss om jämställdhet, tycker du, Reka? För mig är det ganska självklart, och det handlar om att ge samma förutsättningar till alla oavsett kön. För att jag sa lite skämtsamt här tidigare att av att lyssna på er så blir jag personligen ganska otaggad på att bli mamma. Och jag vill inte känna som 25-åring att jag inte ser fram emot att föda barn. För att jag vet att hela min karriär kommer sättas på paus. Och jag kommer behöva gå ner i lön och ha massa obetalt hemarbete. Och det är därför vi ska bry oss om det här. Så att inte vi ska ha en hel generation av ungdomar som inte blir sugna på att skaffa familjer och skaffa barn. Och att vi ska ge alla samma förutsättningar. Så det är en ganska självklar sak för mig i alla fall. Vad säger du, Douglas? Ja, nej, men det handlar ju om i mångt och mycket rättvisa. Att oavsett ifall du föds som man eller kvinna så ska du ha lika förutsättningar att kunna ta dig an livet, skapa det livet du vill och så vidare. Och att, som vi sa innan, att det, just att man har det på det sättet är en win-win-situation. Alltså jag som kille gynnas ju extremt mycket av att de som är, att tjejer i samhället får utnyttja sina förmågor och bidra det de kan med till samhället. Det vinner ju jag också på. Jag skulle följa upp med en ja och nej fråga tänkte jag. Så får ni röda och gröna lappar. Du får en också. Får jag en också? Du vet inte vad jag tycker. Och det är en fråga som vi ska prata lite mer om strax. Och den lyder så här. Är jämställdhet en viktig politisk fråga? Ska man säga grönt om man tycker ja eller? Ja, det är bra. Det tyckte alla, en självklarhet. Men vad tänker du? Varför då, Reka, om du vill svara kort? För att jag tror att jämställdhet är någonting som påverkar alla sakpolitiska frågor. Jag tycker inte det är en enskild fråga. Jämställdhet handlar om arbetsmarknaden. Det handlar om socialpolitik. Det handlar om hur vi arbetar med exempelvis föräldraförsäkring. Och den ingår i alla sakfrågor, och då tycker jag också att den ska vara närvarande i politiskt beslutsfattande. För exempelvis hur det ser ut med VAB, hur det ser ut med förskola, hur det ser ut på längden på föräldraförsäkringen är ju alla politiska frågor. Och då tycker jag också att det ska ingå där helt enkelt. Vad tänker du, Douglas? Men det intressanta med jämställdhetsfrågan är att, som redan varit inne på, är att en väldigt stor del av det handlar ju om normer. Och normer är ju inte alltid så direkt att de kan påverkas av politiska beslut, men de kan ju det i en viss utsträckning. Och där är det väldigt intressant, vad kan politiken göra, vad kan politiken inte göra? Vi fick höra lite om historien här då, om hur det har blivit mer jämställt, kvinnor kommit in på arbetsmarknaden. Ja, vissa delar som du tog upp är ju på grund av politiska beslut som har kunnat hjälpa detta, men annat är ju teknikutveckling, att saker och ting har hänt, industriella revolutionen, den andra där och så vidare. Och där är det väldigt intressant att i många områden så finns det ju den delen. Vad kan politiken göra? Kan politiken göra rätt insatser? Jag kommer komma in lite mer på det, att vissa insatser som man gjort som man ser att de har ingen effekt. Då kanske de är onödiga. Okej, hur gör man om? Vilka insatser är det man kan göra från politikens håll för att faktiskt påverka? Och varför tycker du att det är en politisk fråga viktig? Jag tycker det är en politisk fråga just utifrån det jag var inne på, att politiska reformer kanske kan också förändra normer. Och sen är det ju så att Sveriges riksdag faktiskt har fattat beslut om en jämställdhetspolitik med 6 delmål som bland annat handlar om en ekonomisk jämställdhet och om en jämn fördelning av det obetalda hemarbetet, precis det som vi pratar om här. Och då finns det väl, tänker jag, ett politiskt ansvar om man vill se från Sveriges riksdag den utvecklingen i Sverige kopplat till de delmål som är fattade beslut om, att också nå de målen. Så att, jag tycker att det är en självklarhet att det är en politisk fråga. Tack så jättemycket. Då vet vi lite mer om era attityder till jämställdhet som fråga. För det är det vi ska prata lite mer om nu, just attityder. Vi har ju TCO har låtit göra en Novusundersökning inför den 8 mars om detta, och som visar på stora skillnader mellan kvinnor och män. Vill du berätta lite mer om den, Therese?
Ja, men det kan jag i korthet, så får du fylla på om jag missar något. Men den visar ju upp lite förvånande och skulle jag säga för min del också oroande att det är stora skillnader mellan hur män och kvinnor uppfattar både problemet med om vi har ett problem med jämställdhet eller inte och om vi har ett behov av att frågan är just en del av en politisk debatt och diskussion. Långt fler kvinnor tycker att det är så, att det är att vi har fortfarande utmaningar med jämställdheten och att det behöver vara en politisk fråga än antalet män. Ja. Precis, ja, 72% av kvinnorna anser att jämställdheten behöver öka inom många områden och motsvarande siffra för män är 38%. Och bland unga män som sticker ut så är det ännu lägre så att säga. Och den fråga vi ställde alldeles nyss här, om det är en viktig politisk fråga, då svarar 85% av kvinnorna att det är en mycket eller ganska viktig fråga och 66% av männen. Vad tänker du, Douglas? Jag börjar med dig den här gången. Om detta. Jag representerar alla Sveriges unga män här. Absolut. Men jag vill börja med att lägga brasklappen att min grundutbildning är statistik och de första sakerna man får lära sig är att man ska vara försiktig med enkätundersökningar och att dra stora slutsatser av dem. Det kan ju finnas flera saker i det som man kan fundera över. Ja, är det just... Nu får vi lite välkommet besök, även Lisa här. Ja, nu kommer Lisa Nåbo här från Socialdemokraternas ungdomsförbund. Välkommen du också. Tack. Du får en applåd också, eller hur? Bra jobbat. Med att, med brasklappen att det beror ju lite på hur de kan ha tolkat frågan. Det kan ju vara så att vissa ser det som att ja, är det en politisk fråga eller är det en individuell fråga hur man agerar och så vidare. Men att det finns en skillnad, det tror jag inte var jätteförvånande att det skulle finnas det mellan könen. Det som är lite oroande är ju detta att man ser då bland yngre män att det skulle vara värre där. Finns, och där är också en fråga då, är det så att det är bland yngre män att de är lite sån här omogen, jag har jobbat som lärare på högstadiet och det finns ju en liten sån här omogen bland unga killar att så här, bara, tjejer de är dumma i huvudet och de är så dumma bla bla bla. Och så är det så att de växer upp och så blir de av med det sen. Men frågan är det en sån effekt eller är det en effekt att den yngre generationen har en sämre syn än den äldre? Så fall är det väldigt oroande och ifall, ja, är det det andra man fångar upp då kanske det inte är lika farligt. Vad tänker du, Rekas? Känner du igen det här skillnaderna? Såklart så tror jag det finns en omogenhetsfaktor, men jag tror också det är en motreaktion på att vi ser just nu att det är en hel generation som jag kallar för Andrew Tate-generationen som har att växa fram. Med stora profiler, både män och kvinnor, som motsätter sig nuvarande hur långt vi har kommit i jämställdheten. Och jag tror i grund och botten att det handlar om en okunskap. Att man inte riktigt förstår exempelvis samtyckeslagstiftningen. Och att många, på grund av att man inte förstår det, tolkar det som att okej, men jag får inte ens säga hej till en tjej för då blir jag helt plötsligt anklagad för att vara sexuellt ofred med någon. Och då handlar det ju helt enkelt om hur man pratar om de här frågorna. Och att faktiskt öka kunskapen så att vi kan faktiskt motarbeta det som just nu folerar runt omkring om att jämställdheten har gått för långt. Att man inte ens får vara manlig längre. Man måste vara en soyboy för att liksom citera det som florerar runt omkring på TikTok och som många unga, både män och kvinnor, faktiskt tar till sig. Och så länge vi inte motverkar det genom exempelvis att öka information om det i skolan, så att man jobbar mycket mer med normer, men också när det kommer till integrationsbiten, så kommer vi ju ha kvar de här åsikterna och då tror jag den här negativa trenden kommer att fortsätta. För att ta ett jättetydligt exempel, min familj är från Ungern. Och mamma har jobbat hela liksom, mitt liv. Så på det sättet är det ju bra att båda jobbar. Men jag har aldrig sett min pappa laga en enda måltid någonsin. Jag har aldrig sett honom tvätta. Jag har aldrig sett honom göra någonting hemma. Och eftersom jag är ju van och uppvuxen i Sverige. Och lärt mig i skolan att det här inte är så det ska gå till. Så förstår jag ju att det här är fel. Men ta alla de barn som växer upp i föräldrar och ett hem. Som aldrig ser sin mamma gå till jobbet. Eller som aldrig ser sina pappor göra hemarbete. Då måste vi ju satsa väldigt aktivt på att fånga upp dem också. För att inte etablera de här normerna och låta det fortsätta. Lisa, du kom in här lite med andan i halsen. Men vi pratar alltså om skillnader i attityder. Både bland befolkningen då till om och att det finns skillnader mellan män och kvinnor. Och att unga män sticker ut i om man till exempel anser att jämställdheten behöver öka. De tycker det i lägre grad. Känner du igen det? Ja, men först vill jag be om ursäkt för att jag är sen. Jag kommer direkt från Kiruna, där det är bättre väder än här. Så blev lite chockad när jag sladdade in här och försökte ta mig igenom snömodden. Men apropå frågan då, ja men absolut så finns det ju en skillnad. Sen så tycker jag att det finns
en risk med att vi pratar om det som ett problem som bara existerar bland unga män. Så att säga att den vanligaste liksom hatet jag får är ju av gubbar i min pappa eller ibland också typ min morfars ålder. Det är ju liksom, det är Göran och Anders som slidar in i min mailkorg för att berätta att jag är dålig och äcklig och ett problem för Sverige. Så att det är liksom, handlar ju inte om att de där unga pojkarna, vissa växer ju inte ifrån sin omognad utan den följer med dem hela livet uppenbarligen. Sen tycker jag också att det blir farligt att prata om det som att det skulle vara integrationen som är det största liksom, utmaningen här. För att ja, jag har aldrig sett min morfar som är liksom, 100:e generationen svensk laga mat, diska. Men min pappa och liksom, i den generationen fick ju lära sig det, den hårda vägen. Det ställdes krav, man utbildade sig. Man utbildade också en hel generation med liksom, unga kvinnor som också sa ifrån. Jag skulle aldrig tolerera att min man vägrade att laga mat eller vägrade att diska. Så att det är ju en kombination av utbildning. Att vi är många som säger ifrån, både tjejer och killar. Men att vi inte liksom tänker att det är ett problem som rör de unga eller bara rör de invandrade. För det här är ju ett problem överlag. Och definitivt om vi kollar på det kopplat till integration så är det ju ungefär samma män som slider in i min inkorg och kallar mig för liksom en äcklig feminist. Som också slider in i mina kollegers inkorg och kallar dem olika rasistiska grejer. Så att rasism och sexism går ju hand i hand. Så det är ju ett jättestort problem. Men jag tror det är för enkelt att säga att det bara är liksom unga invandrade pojkar som har problem med jämställdheten. Nu vill både Douglas och Reka få lite replik på det här. Nej, inte så mycket replik. Men jag vill instämma med Lisa att det man ofta ser är ju att intolerans ofta kommer med annan typ av intolerans. Alltså, det hänger ju... Alltså, som sagt, jag har jobbat som högstadielärare oftast så är det unga som är homofober. De har också antisemitiska åsikter och sådana här saker med sig in. Men jag skulle vilja slänga in att det är mycket prat om det här med Andrew Tate-generation och så vidare. Och man ser ju det fenomenet. Men jag tror väldigt mycket om vår unga generation. Jag tror inte att det är så illa som man kan ibland tro när man hör de här berättelserna. Alltså att det är mycket visningar och att de får mycket utrymme måste inte betyda att folk håller med dem. Alltså det är inte så att folk kollar på Paradise Hotel för att de själva vill ha sex i tv. Eller att folk liksom blir spioner. För att James Bond blir en väldigt stor film liksom att kolla på. Och jag tror likadant här att det är liksom sensations... Alltså det är dramatik och så här, och det sprids väldigt enkelt på internet och så vidare. Så jag tror inte man ska liksom dra för stora slutsatser av att unga killar kommer gå och bli sexister och att, så här, av att de här sakerna får mycket visningar. Jag tror mycket av vår unga generation och jag tror att de är mycket bättre än de här Lars och Göran och de här som slider in i mailkorgarna och hatar. Mm. Reka, vad vill du säga kort? Ja, så jag tror inte att någon menar att det varken bara är unga eller invandrare. Men vi måste däremot konstatera faktumet att det som vi ser och det som vi ser när vi växer upp och det vi ser på internet påverkar en person. Och det är ingenting som är konstigt. Och hur man kan åtgärda det är genom att öka information om det i skolan. Men också exempelvis genom att införa samhällskunskap i etableringsperioden tillsammans med SFI. Så att när du kommer hit så får du en möjlighet att lära dig hur Sverige har det när det kommer till normer, regler och lagar. Att ta barnaga exempelvis är ett jättebra exempel. Det är väldigt få länder som har förbjudit barnaga. Vilket leder till att det är väldigt logiskt att kunna förklara en person oavsett om de kommit hit från Frankrike eller från Iran eller i mitt fall från Ungern att man inte får slå sina barn i Sverige. På samma sätt gäller det när det kommer till föräldraförsäkring, när det kommer till obetalt hemarbete. Och jag tror att om man inte vågar ta i de här frågorna så kommer vi aldrig se en förändring. Och det är inte att anklaga en enskild grupp utan det handlar om att öka informationen överallt där människor faktiskt påverkas. Nu ska du också få en röd och grön lapp. För vi tar en till fråga, för den har vi också ställt i den här Novus-undersökningen. Tror du att jämställdheten mellan könen ökar av sig själv i och med att yngre generationer tar större plats i samhället? Lång fråga. Ja, här är spännande. Ökar av sig själv? Ja, alltså att jämställdheten ökar för att ni tar större plats i samhället. Jag tror att det här av sig självt låter kanske lite negativt i sig. Men jag tror att med den yngre generationen att den växer upp så kommer man se alltså att saker och ting går mer åt rätt håll. Vill du börja med att motivera? Du tog rätt, Lisa.
Ja, men så här, absolut. Jag jobbar med ungdomar. Jag tycker om ungdomar. Ungdomar är jättebra. Men de föds inte automatiskt bättre än vad ni gjorde. Utan det är ju ni som uppfostrar dem. Mm. Och om, så länge liksom inte ni gör läxan och blir bättre, då kommer inte heller era kids att bli bättre. Så att, jag är ändå liksom positivt inställd till framtiden. Men det sker inte per automatik. Det är inte som någon sorts genetisk magnisk kodning sker när liksom, vi i vår generation skaffar barn. Mm. Douglas, du hade motsatt. Ja, men i princip exakt samma tolkning. Och då är väl hur man väger in orden där. Av sig självt? Nej, inte av sig självt. Men jag, alltså, om jag får titta på framtiden så tror jag att i och med vår generation som har fått en bättre uppfostran än vad tidigare generationer har, när det kommer till de här frågorna, så tror jag att det kommer bli bättre. Mm. Och Reka? Men det handlar om det som Lisa sa. Alltså så här, om inte vi fortsätter satsningarna på skola, fortsätter satsningen på utbildning och på att arbeta med normer på arbetsplatsen exempelvis och inom politiken, så kommer inte vi se en förbättring. Så det är ett arbete som fortfarande måste pågå aktivt. Mm. Ingenting som kommer av sig själv. Mm. Och jag ska fråga dig också, Therese. Jag kan också bara berätta att i vår Novus-undersökning var ungefär varannan som svarar ja, helt enkelt. Att, och sen så var det lite skillnad mellan män och kvinnor när det gällde nej. Men vad tänker du, Therese, kring om det ökar av sig själv? Nej, men jag är inne på väldigt mycket samma resonemang och har varit det tidigare också. Vi ser ju att det inte löser sig av sig självt. Vi har sett, som sagt, steg tillbaks i delar när det gäller löneutveckling, när det gäller ansvaret för föräldraförsäkringen och så vidare. Så att, vi har hack i kurvan. Vi kan inte ta arbetet för ett mer jämställt samhälle för givet. Och det, oavsett tror jag, attityder i generationer, så är det ett hårt jobb helt enkelt som vi har gjort och som vi kommer att behöva göra. Och det som kanske har varit, tycker jag, ett tag. Men det kanske vi har olika uppfattningar om, vad vet jag. Panelen kanske tycker något annat. Jag tycker att jämställdhetsfrågorna har fått ganska lite fokus under ett tag. Men nu börjar återigen frågan väckas till liv. Och det tror jag är väldigt viktigt. Men jag tycker att den har legat ganska långt under radarn i ett både politiskt och samhällsdebattklimat. Jag tänkte att vi ska gå in lite mer sakpolitiskt då på den del som vi pratade om före pausen, om föräldraskapets betydelse och det här med att om man vill se fram emot att bli mamma eller inte. Håller ni med om analysen att föräldraskapet är en viktig del i jämställdhetens utveckling? Vad tänker du, Douglas? Ja, det går ju bara att konstatera. Mm. Alltså, mammatappet som togs upp här är ju supertydligt. Det är det tydligaste man ser. Och vi pratade bland annat om löneutveckling men också pensioner. Alltså, och det som är mest intressant att kolla på tycker jag är ju livsinkomst. Mm. Mm. Där man ser, det tycker jag är det mest relevanta och intressanta så ekonomiska jämställdhetsindikatorn. Förmågan att kunna styra sitt eget liv, förmågan att kunna ta egna beslut i vardagen, förmågan att kunna lämna sin partner om man behöver det, ifall det har hänt någonting eller ifall den är våldsam eller hur den är. Och den siffran tror man behöver prata mer om. Mm. Mm. Vad ska vi då göra åt detta? Lisa, vill du börja? Ja, men det finns ju väldigt mycket vi ska göra åt detta. Och jag tror ju att det krävs politiska lösningar. Att det krävs någon som visar vägen, stakar ut en riktning och säger att det är det här vi behöver göra. SSU vill ha en individualiserad föräldraförsäkring. Att vi ska förbjuda visstid, att man staplar visstider på varandra eller att heltid inte är norm idag är ett jättestort problem. Att se till att göra en lönesatsning på yrken där det jobbar många kvinnor och det släpar efter. Att jobba om pensionssystemet så att det också blir mer rättvist. Se till att man får lön tidigare i livet eller får arbete tidigare i livet och också kunna då få pension tidigare i livet. Så det finns väldigt mycket saker man behöver göra, men det krävs ju politiska lösningar. För att, jag tror ju inte att det kommer lösa sig av sig självt. Vilka politiska lösningar vill du se, Douglas, som visar en grön lapp där? När jag har kollat på några specifika lösningar så tycker jag det finns några som är intressanta som är lite utöver det vanliga som jag tror hade varit intressanta reformer framåt och som är nog, alltså när man är i TCO och i TCOs anda med kompromisskampen som jag tror vi hade kunnat komma överens om. Så pratades det väldigt bra här om just det här hur medveten man är om valet att vara hemma. Hur det påverkar en livsinkomst. Alltså, vi tycker att föräldrar i väldigt hög utsträckning ska ha rätten att själva bestämma över hur de ska planera sitt livspussel. Hur de ska planera sin föräldraförsäkring. Men
ett problem där är ju att man inte har full information om hur det faktiskt påverkar livsinkomsten. En sån enkel sak som att, jag vet inte om man från politiskt håll behöver gå in och göra det, att när man är inne och planerar sin föräldraförsäkring, ja, då borde det vara en räknesnurra när man går in. Mm. Där du slår in dina uppgifter, du slår in ungefär vad du förväntar dig som livsinkomst, ungefär som när man planerar sin pension och sådär. Och så i det så visas det för varenda dag extra du tar i föräldraförsäkring, så visar den effekten på livsinkomst, effekten på pension, effekten på lön om 7 år. Alltså, då har man inte tvingat någon att göra på något sätt med föräldraförsäkringen. Men man har medvetande gjort hur stor effekt det här har på din lön, på din livsinkomst, på din pension. Och då kan ju både kvinnor, då kan ju paren ha en dialog, en informerad dialog om hur man borde göra och hur det påverkar varandra. Mm. Det tror jag hade varit, alltså, det hade kunnat göra jättestor skillnad, bara medvetande göra. Tiden börjar rinna ut, men du ska såklart få svara också. Ja, men absolut. Det räknas nu, det verkar som en jättebra idé. CUF är ju för att föräldraförsäkringen ska vara uppdelad i två, men att man ska ha möjlighet att ge över den till en tredje part. Alltså inte den andra föräldern, utan till exempelvis en morförälder eller någon annan tredje part helt enkelt, för att kunna få ihop livspusslet men ändå har uppdelat. Sen tycker jag att någonting som vi inte har politik på, men som kan finnas en vits att diskutera framöver, är ju de obetalda dagarna. Och hur vi faktiskt ser på, är det rimligt att spara sin föräldraförsäkring tills barnet är 13? Är det en rimlig sak eller inte? Och hur man faktiskt, om man kan starta en debatt och en samtal kring det. Och hur vi ser på idag, hur hela samhället är uppbyggt. Skollov, sportlov, hur förskolan öppet tider, hur man ser på vab exempelvis. Är det rimligt att vara hemma med sitt barn ifall barnet är förkylt från förskolan? Ska man ha sådana regler? Mm. Så även det kan man ju diskutera för att få ihop hela livspusslet så att säga. Det är väldigt intressant. Skulle väldigt gärna vilja höra er en halvtimme till så att säga. Men tiden börjar ta slut och jag tänkte jag ska summera också med Therese slutligen. Stort tack till ungdomsförbunden. Lisa Nåbo, Reka Tolnai och Douglas Thorn. Tack. Ja, Therese, du får också gärna summera. Vad är det TCO tycker att vi ska göra åt det ojämställda föräldraskapet? Nej, men vi är inne på flera naturligtvis insatser och åtgärder. Jag tror också att det behövs politiska reformer för att nå de, som sagt, av riksdagen uppställda jämställdhetspolitiska målen. Menar man allvar med det behövs det också politiska reformer. Vi vill se en tredelad föräldraförsäkring som det vill säga går ytterligare i lagstiftningsmässigt för att dela ansvaret för föräldraförsäkringen. Men jag tror också att diskussionen behövs på arbetsplatserna om att vi har ett arbetsliv som tillåter ett föräldraskap och som möjliggör föräldraskap för både pappor och mammor på arbetsplatserna, att det funkar. Och sen behöver man också hemmavid fundera över vilka val vi gör kopplat till föräldraskapet när det inträder. För det är ju också så att även i relationer där man kan tro att det är ekonomiskt rationella val, men även i familjer där kvinnan tjänar mer så är det hon som tar ut merparten av föräldraförsäkringen. Så att det krävs ett aktivt arbete både från politik, arbetsgivare och från oss själva skulle jag säga. Mm. Stort tack till dig också. Vi ger Therese också en applåd tycker jag. Ni som har medverkat och ni som redan har klivit av, ni kommer få ett gåvobrev till UNHCR. Så att jag vill säga stort tack till er. Och tack också alla som har följt oss digitalt. Fortsätt engagera er och prata om de här frågorna. Det kommer ni göra, utgår jag ifrån. Och stort tack till alla er som har varit här på TCO. Stanna jättegärna kvar och mingla och prata vidare. Och sen när ni är på väg ner, eller ut där nere, så kommer ni få en liten giveaway. Så missa inte det. Och välkomna tillbaka till TCO snart igen. Tack så mycket.